Alla ska tycka om mig. Hallå! Hej! Hur är läget? Hej! Var du bor här? Ja, jag har precis flyttat hit. Men, känner ni varandra? Det här är Jens, min kille. Ja. ska jag? Nu får du blippa gumman. Ja. Det gör vi. Den där. Ja. Jag och Jenka, vi gick ju gymnasiet ihop. Det var ju Pepes fest som du och jag träffades sist. Det minns du väl? Ja, men du. Ja, men fan vad bra. Ja. Fan vad kul att ni bor här. Så sjukt, ja. Men vi måste gå. Det är jättebra. Men, ja, men that's all right. Ja, då ska jag... Men vi kan... Okej. Vi hörs. Ja, det gör vi.